Hur blir, alltså, hur lär man sig allt då? Hur är det självlärt eller finns det någon så här materialhögskola? Vi kommer göra en del förändringar till nästa år. Hoppas att de kommer att acceptera dem. Då är vi idag ganska säkra på att TMI och så ligger bakom hela konkursen 99.